Ett spöke under täcket. Ja, vart är Hugo? Vart är Hugo? Jag var ju nix. Hugo. Hugo. Det ser väl där. Vem är där? Så vart är Hugo? Vart är Hugo? Duktig Hugo! Hugo, hej! Gubben! Duktig kisse! Du är jätteduktig! Vad vi elaka med dig! Du tyckte det var kul, ja! Jag tycker att det är jättekul, ja!